Hur hamnade du här? Jag bor i ett område i Halmstad där jag såg att det fanns många barn som inte hade något meningsfullt att göra på fritiden. Jag började väl att boka idrottshallar. Sa till dem, kom så kör vi något kul ihop och spontanidrott. Och efter ett tag kom jag i kontakt med Diego som nu är en underbar vän. Varför gör du detta? Jag brukar alltid svara på samma sätt. Varför inte? Om man säger så. Jag brukar säga att när man följer hjärta då lyckas man. Och det är den som hjärta vill göra. Och när man vaknar varje dag och man är gladare en dag innan, då behöver man inte fråga sig så mycket varför. Utan det gör man då. Jag jobbar ju nu mycket med nyanlända som jag vet har ett väldigt tråkigt bagage. De är starkt i behov av att hitta glädjen i livet. För mig handlar detta om att skapa livsglädje genom fysisk aktivitet. Vad betyder samarbetet med Swedbank för er? Det betyder mycket. Det betyder på något sätt bekräftelse att vi gör någonting bra. Att det finns samarbetspartner och företag som delar samma värdegrund och kanske tidigare har varit en vision. Idag är det verklighet. Varför engagerar sig HFAB i handbollsandan? HFAB arbetar inte bara med fastigheter och bra bostäder, utan för oss är livet mellan husen och hur våra hyresgäster har det minst lika viktigt. Vi är en långsiktig samhällsbyggare, vi är en viktig medspelare i Halmstad, så vi vill skapa bra och roliga aktiviteter för barn och unga. Handbollsandan är både roligt och bra och framförallt alla kan vara med. It changed so many things in my life because in that group I have found one teacher who can help me with everything. I never want to go out from Halmstad because the people and the friends here is very, very nice.